Tack så mycket Henning, och jag säger ett stort, stort grattis till Anton Sander Dahlström. Grattis till finalplatsen. Tack så mycket. Vi hade ju målat upp Thorsen som en stor, stor favorit här, men du höll inte riktigt med om det innan. Nej. I mitt huvud så är jag favoriten här eftersom jag är jag, så wow. Vart kommer den här stora tron på dig själv ifrån? Det har gått väldigt bra när jag har tränat. Jag har kommit ganska högt på rankings i ladder och så. Och jag har bara tränat mot Terran också. Jag tror han har tränat lite mot Terran också eftersom Show och Morrow spelar Terran. Så jag trodde att jag hade övertaget. Och du visar verkligen att du trodde på dig själv och det var det som gällde. Men hur känns det att ha slagit Rålsinnen? Och det är en väldigt meriterad spelare. Det här känns jätteskönt. Jag var ganska orolig om jag skulle bli nervös på scen. Men det kom mer efteråt efter jag hade vunnit och kopplat vad som hade hänt. Liksom. Jag spelar lika bra som jag är hemma, vilket jag inte har gjort förut på LAN. Så det känns jättebra. Kan du ta oss igenom kartorna lite? Hur kändes det? 3-0 som sagt. Första kartan så gjorde jag det jag alltid brukar göra, den buildorden. Och lyckades vinna. Jag trodde att jag skulle vinna, men jag var inte riktigt säker där. Och sen... Game 2 så gjorde jag en build order som kontrar det han gör. Eftersom jag såg vilka patterns och så han hade i game 1. Och det fungerade väldigt bra. Och sen game 3 så trodde jag att han skulle göra någonting annorlunda. Inte det som han gjorde i game 1 och 2. Och det var Banshees då, och det gick inte så bra från dem. Och sen så var han bara lite efter och då kunde jag vinna. Hur stort genomslag tror du att en sån här seger får för din karriär som ju startat ganska nyligen? Ja, jag har aldrig vunnit någonting förut förutom små online-turneringar, så det är ju väldigt stort för mig faktiskt. Och nu får du möta Show i finalen, ska jag säga. Hur känns det? Det känns ganska bra. Jag vet ungefär hur han spelar, tror jag. Om inte han har gömt någonting. Men tror jag vinner. Hur skulle du säga att det är att möta just en tärnspelare? För mig är det väldigt skönt. Det är mindre om tur än vad Zerg vs. Zerg och Zerg vs. Protoss är. Så det känns som att om man bara spelar bra så vinner man. Oavsett om man spelar Terran eller Zerg. Så det är skönt. Lycka till i finalen och vi ses kanske efteråt igen. Tack så mycket.